Här är jag på turmässan med Annika och hon ska berätta om ett bra och trevligt en utlottning som de har. Vad är det du? Ja, det gäller att få in att vi stödjer ett barnhem i Nairobi och vill gärna få in så mycket pengar som möjligt för att kunna bygga en brunn för de här på det här barnhemmet, och vi säljer lotter. Och det är väldigt fina vinster man kan vinna. Det var en väldigt glad och bra nyhet, och jag ska själv köpa lotter. Tack Annika. Roligt. Tack så mycket.